Jag ska visa hur man kan använda MP3 Direct Cut för att spela in strömmande musik i datorn. Till min hjälp har jag ett program som heter BB Flashback Express. Det är det som gör att man kan visa vad som syns på skärmen. Jag börjar med att starta MP3 Direct Cut, som har en del ner till som jag aldrig använder. Den delen tycker jag inte behövs eftersom jag använder tangentbordskommandon för de bitarna. För att ställa den i inspelningsläge så trycker jag på R. Då ser man längst bort till höger en volymkontroll som reagerar på mikrofonen nu och snart även på strömmande musik. Jag startar någonting som strömmande musik, kan vara Spotify. Där väljer jag någonting lämpligt, kan vara vad som helst. För att få in en lämplig inspelningsvolym får man använda Windows egen volymkontroll nere i SysTray. Högerklicka, Open Volume Control, välja Options, Properties, välja Recording. Här är det Wave Out Mix som ger hur stor inspelningsvolymen är. Man kan se borta till höger. Och här blir det för hög volym, då det slår i botten och blir gult. Så är det ett exempel på att det blir distorterat ljud, det vill man inte ha. Sänker till lämplig nivå. Då det är klart så skulle man kunna vara beredd att spela in. Startar inspelningen i MP3 Direct Cut med mellanslag. Går över till Spotify, startar med Enter. Låtsas att vi har fått in två låtar nu och stänger ner Spotify och avslutar inspelningen i MP3 Direct Cut med mellanslag. Första delen vet jag ett tal, det vill jag inte ha med så jag ska ta bort det. Jag börjar med att markera början med ett B, sen trycker jag på mellanslag. Där ungefär börjar låten så jag ska ta bort det första. Höger piltangent, vänster piltangent. Men jag vill komma mitt emellan. Jag håller ner shift och tar höger piltangent. För att förstora det här området, shift uppåt pil. Och shift höger pil blir det mindre steg. Därifrån vill jag ta bort. Jag trycker N. Och shift neråt pil. Förminska förstoringen igen. Det där vill jag ta bort. Trycker delete. För att markera starten här på låten trycker jag B och sen låtsas jag att låten slutar ungefär där emellan. Återigen shift uppåt pil och shift höger pil så kommer jag exakt dit där vill jag markera. Trycker N. Shift neråt pil, förminska förstoringen. Det där vill jag spara. Ctrl E. Sparar. Vill ta bort det där, trycker delete. Trycker B för att markera starten. Och trycker sen höger pil för att gå till slutet. Jag tycker att det ska vara någonstans där, men jag är inte säker på exakt var. N ger markeringen på slutet. N. Det är någonstans mitt emellan, eller kanske mitt emellan där. Håller ni shift höger pil. Och sen vill jag förstora, shift uppåt pil. Där trycker jag en shift nedåt pil, förminska förstoringen. Det där vill jag spara som låt nummer 2. Ctrl E. Trycker delete. Sen när jag ska avsluta MP3 Direct Cut efter att ha sparat ett antal låtar, trycker jag Ctrl F4 och väljer att inte spara det här lilla partiet. Och allt F4 för att stänga av det. Och det var min lilla demonstration av MP3 Direct Cut.